Så det är inte play då. Vad vill du att du ska göra? Du, jag har precis ägd där. Jag tror det. Förlåt Erik! Vad gör du? Men det här var så jävla bra. Man ser ju nu. Vad gör du? Nej, men skitbra. Nu får du låta vara här. Erik, så är det. Vad gör du? Ja, men det var skitbra. Spiller ut allt på tröjan. Du kan sitta kvar. Jag satt och får hjärtan åt fel håll. Nej, det där var så kul, det var. Att vi skulle komma. Det var tanken av ditt. Okay. Ja, vi skulle komma. Nej, förlåt. Åh nej! Vad har hänt med den här? Är det någon som har tagit den? Nej, Niklas som tog lite dit. Vad ska jag göra? Det var inte jag. Nej, råttor i skottet. Nej. Det var inte meningen. Nej. Nej. Inga råttor i skottet. Kameran rullar. Tagning två. Håller du på med? Tar du en macka? Ser du inte att jag står och lagar mat till dig här? Gå härifrån. Du har ingenting. Ta den där fula jävla mössan. Oj, förlåt. Förlåt, nu måste jag skriva dig. Oh my god. Ta den där fula jävla mössan. Nej, men jag tar... Förlåt. Jag råkar inte taska i huvudet. Du ska ta härifrån. Jag vet, jag glömmer. Olivia slog mig med en sten i huvudet. Först så säger jag mina, sen kommer du. Förlåt! Nej, va? Det är ingen fara, det var ju en skadad rum. Nu vänta. Jag bara glömde. Alltså det är så kul med häng. Ja, just det. Ja, just det. Alltså gud vad kul med häng. Fast häng och fest är inte samma sak, men... Oh, vad fan jag säger! Du har ingenting. Ta den jävla äckliga mössan. Erik! Jag såg att Annika stod där. Förlåt! Vad fan gör du här? Va? Fattar du inte att du misshandlar mig? Men alltså, vad är det som händer med mitt... Va? Gå ett halvt steg till vänster. Nej, annorlunt. Just det, vänster. Där, ja. Och sen så går Klara fram ett halvt steg. Där någonting. Ja, är det. Hur nära är det?